Kommer då. Kommer Elena. Elena, kommer då. Kommer då. Alla de här som har horn, det är papper, de kallas för jord. Och när de är ett år gamla, alla som ser ut så här, det är papper, ett år gamla, det är spetsar. Så en spets har vi där, han är ett år gammal. Sen så när han kommer bli två år gammal, då kommer han tappa sina första horn. Och sen så växer ut nya. Och våra stora hjortar är som Göte och han längst fram där. De tappade sina horn i mitten av mars, då när snön försvann. Sen så växer ut nya horn på 3 månader. Och hornen kan växa upp till 2,5 cm per dygn när de växer som mest då. Vill hon födde han då den 4 maj och sen så bara lämnade hon honom. Så hon brydde sig inte om honom alls då. Så förlossningspsykos eller någonting i den stilen. För när jag kom på morgonen så hade hon fått kalven. Och sen så var hon, när jag kom upp då så bara hon vände. Och sen så gick hon därifrån.